Gillar du choklad? Har du testat ren rå kakao? Kakao har använts i tusentals år som en ceremoniell dryck. Idag kan vi dricka det i O'boy eller dricka Snickers eller i flingor och någonting annat. Men i Sydamerika har man haft som kakaoceremonier, så har varit en helig dryck, och många platser har man även använt kakaobönor som betalmedel istället för guld och silver. Så många har genom åren tyckt att kakao varit en magisk, magnifik växt och livsmedel. Sen så när jag bjuder människor på kakao, typ såhär råa kakaobönor eller sådana saker, så blir många väldigt, väldigt förvånade över vad det faktiskt är och hur det smakar. Så många har en förvillad syn och smakupplevelse, idé om vad kakao egentligen är. Mesta kakao, nästan all kakao i världen produceras på Elfenbenskusten, men det odlas också på många andra platser, även en del i Europa, och sen Sydamerika gör fantastisk god kakao. Det finns många olika sorter, och den som är av bra kvalitet men ändå produceras i rätt stora volymer kallas criollo. När man tänker på kakao så finns det ju sådana här ögonblickkakao. Lärde jag mig göra egen O'boy med socker, och ögonblickskakao är en väldigt processad kakao där man har raffinerat kakaopulvret. Så det är väldigt stor skillnad både i näring och smakupplevelse på ren rå och sån raffinerad produkt. En del saker som du får i ren rå kakao är enorm mängd mineraler, och mineraler har en alkaliserande påverkan på kroppen. Till exempel så har du mycket koppar som är bra för hår och hudpigmentering, alltså färg. Börjar du få grått hår? Det händer på mig. Fyllt 30, då börjar man få grått hår. Så mycket kakao är bra för att behålla färgen på håret. Finns också mycket fosfor i ren rå kakao som är bra för att ha starka tänder, starka ben. Vi har också magnesium som är bra för att hjälpa att återhämta muskler efter träning och hjälper magen för matsmältningen. Sen är det också kalium som är bra för normalt blodtryck. Man får bara säga normalt, för det ska inte ha någon positiv påverkan. Det blir ett hälsopåstående som inte är okej. Men det har en positiv påverkan på blodtrycket och normaliserar det i det fallet att man har ett ovanligt blodtryck. Vi har på Go for Life kakao lite olika varianter. Dels har vi kakonibs som ser ut sådär. Det är små krossade bitar av kakobönor. Egentligen ingenting annat gjort med dem, utan de är rena, råa. De kan man använda som att strö på müsli, ha i smoothies eller blanda i snacksnötblandning med typ mullbär och nötter. Och sen själva det mest populära är kakaopulver. Efter man har kört benböj perfekt, drar i mycket kakaopulver för att återhämta låren. Så ren rå kakaopulver smakar alltså väldigt annorlunda än icke rå kakaopulver. Rostning gör att vissa nyanser kommer fram, men vi tycker att man ska äta det rått som naturen hade tänkt det. Men gör, blanda in smoothie, gör glass på det. Jag körde igår mosad avokado, hade lite xylitol, björksocker och ren rå kakao, blev en god chokladmos. Testa det. Och jag ska också säga att den här är då, vi har kakao från Peru och eller Ecuador. Det produceras av små odlingskollektiv, jobbar enligt typ Fairtrade-modeller. Vissa av våra partners är Fairtrade-registrerade, vissa är inte, men jobbar med ansvarsfullt jordbruk både för jorden och för människorna som gör det. Så att du vet att produkterna du får hem och äter är bra på alla sätt, utan kompromisser, för att du ska kunna uppnå din fulla potential med Go for Life. Ät kakao, var glad. Hej!